Hej och välkomna till Upplands botaniska förenings första höstföredrag 2020 här. Och idag kommer vi prata om, det är väl mina favoritorganismer bland alla andra förstås, men just svagnum, vitmossor är någonting som jag har ägnat kanske 20 år av mitt liv åt, så att det känns extra skoj att kunna erbjuda en sånt här föredrag idag. Och det är ju dessutom lite grann av en mossvecka, för vi har ju mossexkursion under mossornas dag på söndag också. Då blir det nog inte så mycket vitmossor, utan det blir skogsmossor mest där, tror jag. Det här är ju ett föredrag som vi skulle haft i våras, men på grund av covid-19 så ställdes det in då. Men nu har vi alla som väntar på något gott väntar alltid för länge, men nu är det i alla fall dags och prata om det. För övrigt så kan jag visa det här, det är från min tid. Den enda vitmoss t-shirten som är hand-dyed här, som heter det, ja, tie-dyed, precis, så heter det. Så den här finns det bara en av, så den här är faktiskt från 90-talet, några kompisar gjorde det, jag tror det var när jag hade gjort mitt exjobb eller någonting, eller fyllt jämnt någonting där, så det är många år på nacken. I alla fall så har jag äran att välkomna Fia Bengtsson och Charlie Campbell här, som ska berätta lite mer för er om vitmossor. Det är ju så att anledningen att vi bjöd in dem här, dels var det ju för att den nya nationalnyckelvolymen kommer vid årsskiftet, som till stor del handlar om vitmossor. Och sen dessutom då förra året så disputerade både Charlie och Fia. Så att de har kommit fram med en massa med ny kunskap om de här favoritorganismerna. Så att det tänkte vi passade så ypperligt att de skulle komma hit och prata lite grann om det. Så jag lämnar över ordet, börjar kanske med Fia då, Fia Bengtsson här. Välkomna. En klapp. Ja, men hej, kul att vara här. Och då gjorde man så här. Och jag får ju prata om mina favoritorganismer. Jag har inga konkurrenter. Så. Ja, så jag har ju forskat som doktorand i Uppsala på vitmossornas ekologi. Och framförallt då på de olika egenskaperna som vitmossor har. Till exempel hur fort och hur mycket de växer och hur mycket de bryts ner och på deras biokemiska egenskaper. Så jag disputerade 2019 och sen året efter det, alltså förra året, så jobbade jag på att publicera mina artiklar. Och det har jag gjort nu, så nu är jag liksom klar med det på riktigt. Och nu letar jag efter något nytt att göra egentligen och är ganska öppen för tips. Om det är någon som har några tips så får ni gärna höra av er. Ja, så jag tänkte prata om vitmossornas fysiologi och om relationen till miljön då, när det gäller fysiologin. Och om min egen forskning. Så här ligger jag och poserar då på en myr i Västmanland där jag har samlat in det mesta av min data, som heter Kulflyten. Och Charlie har också samlat in mycket data där, så det är liksom favoritmyren. Och myrar domineras ofta just av vitmossor, särskilt de här mossarna som är liksom de fattigmyrarna. Och det finns ganska många arter som klarar sig där ute på myren. Och de varierar i färg och storlek och i hur blött de växer. Så det finns liksom väldigt röda arter, väldigt gröna och så gula och bruna. Och så finns det en del arter som inte alls växer där ute på myren, utan som hellre växer i skogen eller i ett kärr. Så i världen finns det omkring 200 arter av vitmossor. Och i Sverige finns det då kring 45. Det varierar lite. Så de här olika mossorna har då olika egenskaper. De växer och bryts ner olika fort.
Och de kan också reagera olika på förändringar i miljön och ett förändrat klimat. Och det vill vi ju veta för att kunna liksom planera åtgärder och för att kunna liksom göra prediktioner av hur klimatet påverkar miljön. Så varför vill man studera vitmossor? Och det är ju till stor del för att de har en central roll i kolets kretslopp och i kollagring. För i vitmossor bildar såna här stora torvmarker i den nordliga hemisfären och lagrar där massor av kol. Och det kan de göra för att de växer mer än de bryts ner, helt enkelt. Och de bryts ju ner så långsamt på grund av några olika egenskaper. Och dels är det att de själva kan försura miljön och sänka pH. Och sen är det att det här tjocka torvlagret på mossen stänger av till tillgången för växterna som växer där. Det stänger av liksom deras tillgång till mineralrikt grundvatten. Så det gör ju också att pH blir lågt, för de får bara näring från regnet och där är det inte så mycket mineraler. Och så blir det ju också väldigt blött på mossar och myrar, eller hur? Och det gör ju att syretillgången blir låg och det är svårt för kärlväxter att växa där. Och det är svårt för nedbrytare att bryta ner. Så därför blir det också mer torv. Torvmark är ju väldigt viktig. Så för att få lite perspektiv på hur viktiga de här torvmarkerna i den nordliga hemisfären är, så tänkte jag att vi skulle titta lite på det här. Så torvmarker i den nordliga hemisfären täcker omkring 3% av landytan på jorden. Men de lagrar ungefär 30% av markbundet kol. Och det har man räknat ut då är ungefär 500 miljarder ton kol. Det är ganska mycket. Och för att ha något att jämföra med så har jag plockat fram hur mycket kol det finns i atmosfären. Och det är 800 miljarder ton. Så det är minst hälften av den mängden kol som finns i atmosfären. Lika mycket kol finns i de här torvmarkerna. Tänker man tänka sig att man också vill studera vitmossor för att veta mer hur man ska planera åtgärder. Vi vet ju redan en del som att om man skulle, det är mycket torvmarker som har blivit utdickade och uttorkade. För, dels för torvbrytning och dels för jordbruk och skogsbruk. Och när torven ligger där och torkar ut så släpper den ifrån sig mycket av det här kolet som har lagrats under tusentals år. Och vi vet att återvätning av en del sådana myrmarker eller torvmarker skulle faktiskt sänka utsläppen och sänka påverkan på växthusgaser. Och något annat som det skulle kunna hjälpa med, nu är det här en lite alarmistisk titel här. Men ett varmare klimat innebär ju också att, och ett torrare klimat, att vi har högre risk för bränder i både skog och i torvmark. Och i Storbritannien har det varit några stora torvmarksbränder på senare år. Så återvätning av de här skulle också då liksom minska risken för stora bränder. Så vad är torv? Jag hoppade lite där till hur viktig torven är och vad det är. Så torven, vitmossorna och de andra växterna lever ju i liksom det översta lagret på mossen. Och det, allra längst upp är där de lever och där de växer. Och vitmossor växer typiskt i toppen och sen bryts de ner nerifrån. Och det är det som blir torven, för att de bryts inte ner så himla bra. Utan på grund av förhållandena i den här miljön som de till stor del skapar själva, så sker nedbrytningen väldigt långsamt. Just det, där är torven. Så den ligger liksom under de levande växterna. Och det kan ju vara flera meter djupt, ett sånt här torvlager.
Ja, så nu har vi den här bilden igen. Så Sverige består ju av 20% torvmark. Det är ganska mycket, men många svenskar har aldrig varit på en myrmark och vet inte hur det ser ut. Ja. Mycket av det är ju liksom starkt påverkad myrmark då. Så när jag var liten, så det är många som inte har varit ute på någon sån här plats. När jag var liten så blev man ju liksom tillsagd att inte gå till de här ställena för att det är farligt och man kan gå ner sig och drunkna och gå vilse och allt sånt. Men som ni ser här så sitter jag ganska bra och ganska torrskodd här mitt ute på en myr. Så i alla fall om man vet arterna så kommer man inte gå ner sig. Och dessutom så är det ganska lätt att ta sig upp om man väl blir blöt liksom. Så här kan ni se, här är ganska torrt, men här bakom är liksom en stor öppen fläck med vitmossa som växer i princip flytande. Så där sjunker man då. Och det är liksom olika arter som växer på de här olika blöthetsnivåerna. Och till exempel då, eller extremerna till och med, så har vi i höljan i de här riktigt blöta områdena så har vi ofta flytvit mossa. Den är typisk där. Den växer liksom löst och flytande på vattnet. Så de har rätt så stora skott och växer rätt så löst. Så här. Sen har vi ju intermediära arter som är liksom lite mitt emellan. Och sen har vi till exempel rostvit mossa som kan växa torrare än alla de andra. Och som har väldigt små och täta skott. Och just för att de växer så tätt tillsammans så kan de också dra upp vatten från vattenståndet här nere. Så detta ska då vara vattennivån. Och rostvitmossan kan då liksom få upp det där vattnet till toppen av skotten som lever och fotosyntetiserar. Och så för att titta lite närmare på en vitmossa då. Så det är liksom första bilden längst bort. Ja, så första bilden längst bort visar ju ett helt skott. Och det är liksom här i toppen de växer. Och det här är liksom den här toppen uppifrån då. Och där i mitten så finns tillväxtcentret där nya grenar bildas. Och den här toppen brukar kallas för ett huvud eller ett kapitulum. Och är då en tät samling med grenar. Och där sker väldigt mycket av fotosyntesen. På grenarna så sitter det små blad och både mellan de här bladen och mellan grenarna i skotten så kan vitmossarna hålla jättemycket vatten. De kan liksom hålla 10 gånger sin egen vikt eller blev det 20 gånger sin egen vikt. Så om man mäter då liksom vatteninnehållet i sån här så kan man liksom se bland annat är 2000% av vikten eller något sånt. Just det. Och sen om man tittar noga på ett sånt här blad i ett mikroskop så ser man att vitmossorna innehåller två slags celler. Så de har ju dels stora ihåliga celler som bildas döda. Så där är det liksom bara cellväggen som är kvar. Och de har ofta porer. Det här är en sån här cell. De har ofta stora porer så att de kan släppa in vatten. Va? Så de kan hålla jättemycket vatten och de är också stabila. Och hjälper till att hålla strukturen. Och sen emellan de här cellerna ser man som smala strängar ser man de levande cellerna. Det är de som kan fotosyntetisera. Det här är en elektronmikroskopibild då, som jag har jobbat med av såna här hyalinceller för granvitmossa. Den har extra mycket porer, så den har massor av jättestora porer i de här hyalincellerna, i de här döda cellerna. Och här kan man ju knappt ens se de levande cellerna emellan från den här sidan. Det här är då liksom ryggsidan av bladet kan man säga. Så på innersidan av bladet så ser man de här fotosyntetiserande cellerna mer. Så jag har jobbat en del med såna här egenskaper och mäta
hur mycket porer vitmossor har och hur mycket de här klorofyllcellerna är exponerade till exempel. Och lite andra morfologiska och anatomiska karaktärer. Och sen har jag hållit på väldigt mycket med att mäta tillväxt av hos vitmossor hos olika arter. Så hur mycket olika arter har vuxit. Och det har jag gjort med en ganska enkel metod med små flaskborstar som är handgjorda av en ståltråd och lackpenslar som man klippt och sen så skruvat ihop till en sån här, ser ut som en flaskborste. Och det kan man mäta tillväxten. Så då går man på våren och så stoppar man in den här flaskborsten i ett litet rör. Och så stoppar man ner alltihopa i vegetationen så här. Och sen så håller man i ståltråden och drar upp röret. Och då fäller borsten ut sina borst så här. Som här då. Och då fastnar den liksom där nere i torven. Så. Och eftersom vitmossorna växer i toppen så funkar det väl bra. Så då mäter man hur mycket ståltråd som sticker upp. Och sen kommer man tillbaka på hösten. Och så mäter man hur mycket av ståltråden som fortfarande sticker upp. Så skillnaden mellan de måtten blir då tillväxten i längd. Och sen har jag också mätt hur mycket vitmossorna väger på en viss volym. För att kunna räkna ut också hur mycket de växer i gram per area. Mm. En annan egenskap jag har mätt hos de här är fotosynteshastigheten som mäts då som koldioxidutbyte. Hur mycket koldioxid de hinner ta upp på en viss tid vid optimalt ljus och optimalt vatten. Så det är liksom ett mått på potentiell tillväxt. Hur mycket de kan växa vid de bästa omständigheterna. Och sen har jag mätt hur mycket de bryts ner. Och då har jag samlat in vitmossor i fält, torkat dem, klippt upp dem och vägt dem och stoppat dem i små påsar. Och sen en sån här påse stoppade jag tillbaka i fält där den kom ifrån. Så det blir liksom den naturliga nedbrytningen i deras riktiga miljö. Och sen vill jag jämföra det med ett standardiserat mått så alla får samma omständigheter i labb. Mm. Och så har jag mätt lite kemiska egenskaper. För att förutom att de kan försura miljön och att de skapar miljöer som håller väldigt mycket vatten så det blir syrefattigt. Så är det ju vissa arter som har en ganska långsam nedbrytning även om de växer lite torrare. Så då vill jag mäta vilka, det är för att de producerar vissa ämnen som är tåliga mot nedbrytning. Så då vill jag mäta liksom de ämnen också. Så det är lite olika fenoler och kolhydrater. Då. Så jag tänkte faktiskt inte gå så jättedjupt in i vad jag kom fram till i varje specifik studie. Men generellt kom vi fram till att, för det är vissa, jag har gjort en del studier på det här innan för några få arter åt gången. Det man kommit fram till då kom jag också fram till att det stämmer till viss del, men inte för alla arter. Så när man tittar på fler arter så är det mer och mer grejer som inte stämmer med de här avvägningarna som man brukar beskriva. Och sen var det en som heter Adriano som jobbade i vår grupp ett tag som postdoc som jobbade vidare med min data och lite annan data och stoppade in det i en modell där man kunde mäta hur olika av de här egenskaperna påverkade varandra. Och en av de grejerna som han lyfte fram var den här avvägningen. För arter som växer ganska löst men har stora huvuden och snabb fotosyntes så har de ju hög tillväxt. Men arter som växer mycket tätare har mindre huvuden och en mycket långsam tillväxt. Men det är ju de arterna då som konserverar näringen på ett annat sätt eller konserverar energin. Medan de snabbväxande arterna växer snabbt och producerar ganska enkla
kolhydrater och annat. Mm. Oj då. Så. Det här tänkte jag prata lite mer om. Det här är en artikel som vi precis har fått ut och publicerat. Så det är kul till slut. Och det var Håkan och Gustav som var mina handledare som initierade det här projektet och bjöd in ett 40-tal myrmarksforskare över den nordliga hemisfären. Liksom. Så ni ser att de var borta vid en del i Sibirien, ganska mycket i Europa och sen så rätt så spritt över Nordamerika också. Så bjöd in dem till att mäta tillväxt hos ett par arter. Och då kunde vi inte be dem att mäta tillväxt hos hur många arter som helst. Utan det behövde ju vara arter som gick att hitta överallt. Och så ville vi ha vanliga arter också för att de påverkar ju, eller har en potentiell påverkan på klimatet genom att de producerar mycket torv. För att de finns på stora ytor. Ja, och så skulle det vara lätta att känna igen och gå och hitta överallt också. Mm. Och det här var något som jag fick ha med i min avhandling och jobba med. Så folk gick ut och mätte dem med den här typen av flaskborstar som jag hade använt innan. På massa olika myrar på de här två arterna då. Och också mätte lite andra omvärldsfaktorer som kärlväxter på platsen och hur långt ifrån vattenståndet som vitmossarna växte och så vidare. Så de här två arterna då, praktvitmossa och rostvitmossa. Deras tillväxtdata, nu mätte vi både längdtillväxt och den här tillväxten i gram per area. Men jag tänkte att jag visar bara längdtillväxten idag då. Men vi stoppade in deras tillväxt i den här modellen och så tog vi alla våra omvärldsfaktorer som vi hade mätt plus väderdata för de här olika platserna. Och så stoppade vi in det i en modell där vi ville räkna ut hur stor påverkan de här olika faktorerna har på längdtillväxten. Och i den här modellen så kan man också se hur olika faktorer påverkar andra faktorer som i sin tur påverkar den responsen som man är intresserad av, alltså tillväxten i längd. Så det vi såg var till exempel att temperatur och nederbörd ökade tillväxten i längd hos vitmossorna ganska generellt. Men så kunde vi också se att sånt som hur långt ifrån vattennivån som vitmossan växte kunde påverka hur mycket kärlväxter det fanns. Så ett vattenstånd som ligger djupare ner, alltså att det är torrare för vitmossorna längst upp, hade en positiv påverkan då på hur mycket kärlväxter det fanns på platsen, eller på just den där lilla patchen, som i sin tur då hade en negativ påverkan på längdtillväxten. Lite sånt. Så vi kom ju liksom fram till att ett varmare och blötare klimat skulle öka mossornas tillväxt. Och det är jättebra. Då binder de mer kol. Men sen är ju problemet då att många platser kommer ju istället bli torrare enligt de klimat, vad heter det, prediktioner som vi har. Vilket ställer till det förstås. Men vi hittade ju skillnad mellan arterna. För till exempel nederbörd och temperatur. Så rostvitmossan är en art som är en sån här som jag nämnde i början som kan växa torrast av alla. Och de växer också väldigt tätt tillsammans och väldigt små. Så den reagerade inte så väldigt mycket på ökningar i temperatur och nederbörd. Men däremot så gjorde ju, nu har jag gjort en fin animation här. Däremot så gjorde ju praktvitmossan det. Den kunde liksom öka sin tillväxt mycket mer och ta tillvara på de här förbättrade förhållandena. Men däremot så rostvitmossan då, kan man tänka sig, den kan inte liksom
utnyttja det här att det blir blötare och varmare på samma sätt. Men däremot så kan man tänka sig att den blir mer stabil. Att även om det blir torrare så kan den bibehålla sin tillväxt bättre. Potentiellt. Så det har jag lagt till här till varför studerar vitmossor. Att egenskapsdata är liksom nödvändig för att göra noggranna prediktioner. Så de är ju liksom viktiga för modeller för hur miljön utvecklas. Ja. Så det kunde ha varit ett bra slut här. Men nu vet jag att om det sitter några och lyssnar som säkert undrar över det här. Att Swagner magellanicum, då praktvitmossan, har ju liksom varit den arten som alla kan lära sig känna igen. Den är stor och den är röd. Och när jag började och samlade in den här datan så var den en art. Och, men jag märkte då att jag såg att den växte liksom i olika habitat. Så jag samplade den faktiskt från två olika habitat. Både från den öppna myren och från den mer skogsbeklädda myren. Och såg att det fanns en del fysiologiska skillnader. Och sen under mitt doktorandarbete så kom den här norska gruppen ut. Med först att det fanns olika genetiska grupper inom Swagner magellanicum, inom praktvitmossa. Och sen då delade de upp magellanicum i olika arter. Så den som heter Swagner magellanicum här finns ju inte alls här i norr överhuvudtaget, utan den finns nu mera bara i Sydamerika. Och sen de arterna som finns här, eller magellanicum i Skandinavien, delade de upp i två arter. Så det är Swagner medium som växer ute på öppna myrar generellt. Och Swagner divinum som då ska växa i myrkanten mer generellt. Så de är tydliga genetiska grupper. Men de är väldigt svåra att skilja på i fält. Divinum har liksom lite mer avsmalnande grenar och sådär. Men framförallt så måste man titta på porerna i basen på bladen. Och sen skiljer sig också, det här är en genomsnitt av ett blad. Och det här skiljer sig tjockleken på klorofyllcellernas väggar. Ja, så det ställer ju till det lite grann då. Och jag tänkte, men det är ju kul ändå, för att jag har ju samplat det här från de här typiska habitaten. Men så skickade jag lite mossor till Kjell Ivar, som är en av de här som har delat upp den i olika arter. Och fick svaret att, nej men du har ju båda arterna i båda habitaten. Jag bara, jaha. Så den här ekologiska uppdelningen är ju inte helt perfekt i alla fall. Men nu har de ju inte kollat det genetiskt, utan det var ju baserat på framförallt den här karaktären med porstorleken då. Så vi får se vad som händer med det. För att, sen har jag också fått reda på att i Nordamerika så har de ju de här då. Magellanicum liksom mer åt Sydamerika hållet med de andra. Men plus fyra genetiska grupper till. Som de då tycker är lika goda arter. Men som de inte är intresserade av att dela upp i olika arter. Men ändå som borde vara lika goda arter som de här potentiellt. Ja. Jag kan tänka mig att det var någon som undrade över det här. När jag har pratat om magellanicum eller praktvitmossa hela tiden. Som inte ens då finns här. Så de här heter då numera tät, praktvitmossa och gles. Gles faktiskt måste. Ja, så då fick jag hitta på en annan avslutning här. Nu antar jag att ni har kanske redan insett att det här inte är vitmossor som folk brukar ha i adventsljusstaken. Men det kan ju vara en bra idé, tänker jag. För dels finns det ju massa fina färger. De är liksom röda och gröna, väldigt juligt. Och dels så kan man ju vattna dem. Och de kan ju hålla massor av gånger sin egen vikt i vatten. Så man får ju en väldigt brandsäker adventsljusstake, tänkte jag. Så.
Nej, man får inte låta den torka ut, för då brinner det så här. Tack, det var det jag tänkte säga. Just nu är det 42 personer som tittar. Oh. Ja. Vi har tyvärr haft lite tekniska problem, så ni får ursäkta att bilden har blivit svart ibland, men jag hoppas att vi har löst det på något rimligt sätt i alla fall. Gärna ställa frågan här. Jo, jag tänkte fråga om det finns någon art bland de här vitmossorna som är liksom fridlyst. Finns det begreppet inom mossvärlden så att säga? Jag tror att det inte är frilistad, men det är en att är rödlistad. Rödlistad, okej. Okay. Angermanicum tror jag. Vulnerable. Spatel. Varför heter de vitmossa om de är så färggranna? Förlåt så. Varför heter de vitmossa om de har så granna färger? Men vem det är tår? Det är vit. När den är torr är det ja. Vit. Ja, den blir blekare i alla fall. Blek. Okay. Den blir inte helt vit. Men det är när de här hyalincellerna torkar ut så blir de mindre genomskinliga. Ah, och då mister de sin... Ja, och då, liksom syns inte, då syns inte klorofyllcellerna lika bra. Så då just blir de liksom typ ogenomskinliga. Hmm. Blekare. Bra. Ja, jag får men det, lite... på många språk heter de ju torvmossor. Vilket kanske är ett bättre namn egentligen. Japp. Yep. Vi har en publikfråga. Ska vi se. Petra Fransson undrar om vitmossor associerar med kvävefixerare och om betydelsen för kväveomsättning. Ja. Jag är faktiskt en av mina artiklar från min avhandling handlade om det. Då jag jämförde kvävefixering i flera stycken. För att vitmossorna är en ganska... De har ju gått om plats inne i de här hyalincellerna till och med för kvävefixerare. Så de har liksom kvävefixerare både på ytan och inuti. Sen är kvävefixeringen inte lika bra som i skogen. För i skogen står den för en ganska rejäl del av det tillförda kvävet till miljön. Och för vitmossor eller för här myrmarker så kan det stå för ändå för 35% eller något sånt har det räknats ut. Så det är ganska rejält. Men det verkar vara lägre kvävefixering ute på en myr där det är liksom i de surare habitaten kanske verkar det som. Men den kvävefixeringen är ganska svår att mäta och väldigt varierande. Så här. Så min data var ganska spretig. Sen har vi en till fråga faktiskt. Jan Yngve Andersson frågar... Ska vi se. Kanske jag missade, men hur stor är tillväxthastigheten mellan tummen och pekfingret ungefär? Alltså? Ja, det kan ju variera rätt så mycket mellan olika arter. Mellan tummen och pekfingret. Eller mellan en halv lillfingernagel och... ja, det kan ju variera ganska mycket. Så då är det liksom från 5 mm till liksom... I mina då 8-9 centimeter. Och vad var det vi letade upp ett rekord någon gång? Kommer du ihåg vad det var? I, my Swedish is given out now. First. What the record growth of Svängdom, do you remember? You found some crazy number that didn't... ja, men säkert, jag tror jag har sett på 40 centimeters. I think I misread something once and got 70, but that's too long. Och det, detta är då på en tillväxtsäsong då. Som så jag på ett år? De, ja, men de växer, ja, en tillväxtsäsong är nästan ett helt år beroende på klimatet. Så länge det är över 0 grader så växer de. Medan många andra växter kanske behöver lite högre temperatur. Tack för svaren. Ja. Tack för att du har mig och för er. I'm going to speak in English now. So I finished last year along with Fia. It's been 13 months since I defended my thesis. What I'm going to talk about is the species that we have of vitmossa we have in Sweden, and then I'm going to talk a little bit about the biogeography, so where they live in Sweden.
So in Sweden, we have 44 species and these divide out into 5 separate groups. And I'm going to go through these groups and sort of give indications of how in the field you can tell which group it belongs to. But I'm not going to go into every single detail of every single species because that will get a little bit repetitive. So I'm going to take out a few species from each group and talk about some science that has been done with that that I find interesting, and I hope that you do too. So we'll start with the first subgenus. This is subgenus Sphagnum, and you can tell that you have this if your sphagnum is big. By big, I mean a massive 2 centimeters wide. And if you look at the branch leaves, the leaves that are sort of come out on the branches, and you look and you see if they are what's known as cucullate or hooded. So they bend over, they don't come out flat, they bend over like a little hood, then you have Sphagnum, subgenus Sphagnum. And there are 7 species. There used to be 6, but they've added a couple, as Vera said, in Sweden. And I'm going to talk about Sphagnum palustre first. This is Sumpfeed mossa, and it's a species that grows in temperate regions around the world. And it also grows here, Hawaii, all the way out there. And there was a little patch there that people sort of wondered why it was there. And they checked and they looked at the genetics and they found out it had been sat there as this single little patch in Hawaii for something like 50,000 years, one single clone, basically the same thing, reproducing itself. So people being people thought, we want to get it somewhere else. So they moved it over to Oahu, and it has now become an invasive species there, sort of covering large areas of parts of Oahu, and they have to try and get rid of it, try and control Sumpfeed mossa, which I find a little bit bizarre. But now I'd like to talk, I'm moving on now to something that happened similarly to Practivit mossa. Sphagnum affini melanvit mossa and Sphagnum ostini snerivit mossa used to be known as a species called Sphagnum imbricatum. And this is a really useful species for when you want to look back into the past, into the history of a bog, because it's hyaline cells, the large cells that it has, are very particular. They have this very obvious shape. And the species tells you that it's tied to the particular oceanic, very particular climatic environments, really wet and mild environments. So it can tell you a lot of things about what was happening in an environment. It can also tell you a lot about where someone has been. This is one of my favorite papers of all time when it comes to moss, just simply because of the title. I think it says so much. So about 30 years now, they found an ice mummy in southern Tyrol, and in looking into to what was inside him, they found a little branch of Sphagnum imbricatum. And so they know that he had been at least near there. He'd been in environments that were warmer, much further south than they were before. And this chap Dixon, he's gone on to look at 75 more different moss fragments from around this mummy, and they tell a wonderful story all about where he's been and what the use of his the objects that are around him were on. Ertzi. Moving on, we shall move on to the next group. This is Sphagnum subgenus rigida. Very easy. You look at the stem. You see the stem leaves going up. Well, you won't see them because they're really, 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 really tiny. And also the branches are all very, very busy. So if you can't see stem leaves, you're having real great difficulty, then you know you've found rigida. And there are 2 species that we have in Sweden of this group. We have Tätvit mossa, Sphagnum compactum, and Sphagnum strictum. Sphagnum compactum I associate with disturbed peatlands, so it has this particular growth form that's very tight and conserves water. It doesn't lose it very much. But there was a wonderful piece of work that was actually done on the other one, Sphagnum strictum, where they measured, in Norway, they took lots and lots of samples all across different climates of Norway and different habitats, and what they saw was that the leaf branches, the branch leaves, sorry,
as you go into wetter areas, get longer and broader and shorter and fatter and thinner when you're in drier areas. And this happens both over the over climate ranges and habitat ranges. So the shape of the actual shape of the moss, and probably all mosses, is decided partly by the environment and how well they grow. So we move on to the next group. We have subgenus subsecunda. If you have ever embarked on the wonderful world of identifying moss in the field, this is probably gives you more worries than anything else. It's really can appear to be a really difficult and complicated group. You can tell you have this group as if you again look at the stem leaves. They point down and they're slightly cupped, so they look like a hanging spoon. If you're seeing a hanging spoon along your stem, then you have section subsequent. These have a long and difficult history when it comes to taxonomy, because everyone, they have all been varieties or subspecies of one or another. And so it was a big group that people decided, well, we really want to see the evolution of these species. And the same thing was true for them. So this is a genetic relationships. Each of these points is a sample. Sorry, I'm pointing here. Each of these points is a sample, and the groups show you, distinct groups show you distinct species. So having a look at where these, where the different samples were coming out, you have particular samples close together that are associated with Sphagnum contortum, which turns out that it's actually a hybrid between one of the Sphagnum subsecundum and another subgenus, which we haven't been to yet. And this is a species that has arisen several times. So it has this, what's known as reticulate evolution, sort of coming together and then going apart and coming back together again. And then you have Sphagnum auriculatum and Sphagnum inundatum. Inundatum is again a hybrid between subsecundum and auriculatum. Again, these all breed together in different particular group that shows the complexities of evolution quite nicely, I think. If we move on, this is Sphagnum subgenus acutifolia. These are the hummock building species. They grow in they build bogs in the hummocks, and they live in the moist conditions there. The way you can tell that is if you're looking at your stem leaves, it all comes down to stem leaves a lot of the time, is if they're pointing up, then you have Sphagnum acutifolia. There are quite a few species here. I'm going to talk about Sphagnum subnitens, which is Röd glansvitmossa. This is a species that is endemic to, it's native to Europe, but occurs all around the Pacific Rim. This is because people being people again brought it over there in about the 18th century, so 1850s kind of time. Some Sphagnum subnitens was brought over to America and to New Zealand. In fact, it wasn't very many. It was three stems in total, three individuals, two in New Zealand, and all of this around the Aleutian Islands, the Canadian Pacific and North America, that's all one individual, genetically one individual. It's breeding with itself and spreading again. The thing about Sphagnum is it's wonderful packing material. So they think that it wasn't that people had gone, oh, lovely Sphagnum, we'll go and move it. I mean, I would, but that's me. The paper actually says it was Russian sailors, but I don't know how you can know that. But it's certainly Sphagnum's had many wonderful uses, so packing materials, you can make soap from it, it's been used as nappies, it's antibacterial, there are a lot more uses than you expect. So we move on to the next. So Sphagnum cuspidata is the other side of Subgenus cuspidata is the other side of subgenus of cutifolia, in that it lives in the wet places in bogs. This lives in the pools.
And like it's again stem leaves, it's pointing down and is not spoon shaped, doesn't have that cup, then you have section cuspid arthritis. These species have to grow fast because wet sphagnum grows fast, and these have the highest physiological growth rates, the highest photosynthetic rates, and the fastest growth rates of the sphagnum. And it's enabled people to do some really interesting things. So I'm going to talk about klyvblad vitmossa, sphagnum riparium. And last year, a really fascinating paper came out where they used a very simple technique of putting down big blocks of wood onto a bog, leaving it for a couple of days and taking it out every so often for a couple of months. Oh, that was not me. And then taking a few stems and seeing where these stems had sort of bent, and looking at how they what the growth rates were from that. What they saw was that they had found three cycles of growth within sphagnum. You have the yearly growth rate, so the fastest growth rate during the middle of summer, which is the blue line, and then one with a periodicity of 28 days. 28 days is the moon cycle. So the sphagnum, according to these people, sphagnum's growth decreases with more illumination of the moon. It seems that's what the evidence is showing for them. There is a third, they found another third cycle, I think it's weekly, almost 5 days or something like that. No idea what that is. So you have there's more work to be done here, but it was surprising how regular these cycles were. Really nice. I'm not sure if I believe it, that sphagnum are werewolf in part, but there is a 28-day cycle there, certainly. So that's the end of the subgenus, actually. So there's not that many, and they're not that hard to tell apart. You have a nice little, if you have large shoots, hooded leaves, you have section sphagnum, subgenus sphagnum. I was taught section when I was learning these things, so fine. Then you have subgenus rigida, tiny, tiny little stem leaves. Subgenus subsecunda, the stem leaves point down and are concave, like spoons on table, spoon hanging spoons. Acutifolia stem leaves point up, and cuspidata stem leaves point down, and that will break down sphagnum into groups. The highest group, I think, is 15 species, which isn't so hard. And then you've got all the different colours and such, like, makes it a lot easier than just looking at the 44 species in total. So now I'm going to come back to Sweden in total. So I'm going to talk about the biogeography of sphagnum in Sweden. Sweden is a lovely country. It's very long, and it goes right from the very south, which is very mild and wet, all the way up to the north, into the north, which we have boreal, almost arctic conditions, and we have every sort of climate in between. And sphagnum follow these lines as well. So we have very subtly wet species that are associated with the very far south. Angermanicum, I think, is the one on the left there we were talking about before. You've got four species that are associated solely with that, and then there's five species with the very northerly in distribution. And then we have things in between. So we have a temperate boreal and a sub-oceanic, not mild, but kind of mild and can deal with a bit of cold, and a temperate boreal, kind of boreal nemoral, that likes it not so cold, not so warm. And Uppsala is a wonderful place to study sphagnum because it's just here. You have three regions, climatic regions, overlapping, and it gives us a lot of species to work with if we want to. And I was lucky because one of my papers was looking at one of my chapters for my thesis was looking at modeling sphagnum. So I assembled all the records I could of sphagnum in Europe, and it gave me a chance to do a top 10. I don't need the rest of Europe. I just need Fennoscandia. You have number one is Trondheim. Trondheim is very wet. Number two is Uppsala. Uppsala, yeah, it's very close to Uppsala, so we have 34 species within a 10-kilometer grid square you can find here. Then it's Norway, Sweden, Finland doesn't come into it. So why is that? Well,
this is the region just outside Uppsala, 15 kilometers away is Uppsala. We have a group of really nice mires here. We have Ringmossen up at the top there, which is a really fantastic raised bog. It's really good condition. And Stig shared it, and I can never say it, Third Board Mossen, really nice shared fen mires, which are really great because then you get the really the species that are really typical of those zones. But we also have a couple of species here that I've outlined. Jenseni, Lindbergi, and Subfulvum are all northern species. They're species that grow in bogs much further north. Yet we have them down here in Uppland, and that's because we have Longmossen and Rødmossen. Both of the Rødmossen is a raised bog, and Longmossen is a fen or a share that have been used, and it's broken up the surface of the mire and given spores a chance of these northern species to arrive here. And that's really, that's the real engine of sphagnum dispersal. So we have, on the left here, we have sphagnum, the capsules, the big round balls that are filled with millions and millions and millions of spores. And they have very small pseudostomata, stomata on the side that gradually dry out over the summer season, and it constricts. Eventually the caps, the lids give up, and the sphagnum spores are fired at speeds of 28 to 107 kilometers per hour. And they go so fast, they manage to achieve the grand height of 16 centimeters, which doesn't sound very much, but it's enough to get these billions of spores up into the air and into the wind. Could I have some coffee? Sorry, I'm getting a little dry. Coffee's good. 16 centimeters doesn't seem very much, but for the speed at which they're going, if it was just a cloud that was given off, it would only manage to reach 2 centimeters. Not at all very far, which is where Bilbo Baggins comes in here, because when the spores are fired out of the capsule, they form these vortex rings, what essentially smoke rings that you see here, which allows them to, they bend back on themselves and pull themselves up, so they get much higher distances, which gets them above the vegetation that they're growing beneath. How successful is this? Well, we come back to Sphagnum angermanicum again. Sphagnum angermanicum is a red-listed species here in Sweden, and occurs down here in the sort of middle zone. And what it's come from North America. The species has managed to get all the way from North America to here and back again. So when we looked at the genetics of the North American species, the North American individuals and the Swedish individuals, what we see is North America has given Sweden a lot more than Sweden has given back to in terms of Sphagnum angermanicum. And this happens with all species. So Magni Shoshide, in dividing out Sphagnum magellanicum, she was looking at a lot of other species at the same time. And these are very common species that we have all over boreal regions, so Sphagnum angustifolium, Fuscum, and Quinquefarium. You see these different colors show different genetic groupings. And what you see is the genetic groupings are closely associated with the sides of oceans. Oceans don't really cause a problem to sphagnum. They can cross those huge distances quite easily. What's the problem for sphagnum is large land masses, and that's why you see the Atlantic, what we call the Atlantic distributions and Beringian distributions, or Beringian distributions, the individuals that live around the Bering Sea. How does this affect populations of sphagnum? Well, some people, again, coming back to genetics, looking at variation within a species, we can see that
between countries, the genetic difference is only 4%. It's not a lot. Within a patch, a single patch that would be sort of here, it's 9%. But within a Maya, so a patch of sphagnum that was here and a patch of sphagnum that was 10 meters distance, there'd be more than 50% difference. There's a bigger difference between something that's 10 meters away than something that is 10,000 kilometers away. So the genetic material is being swapped quite a lot between countries, but not between plants in the same bog. Why does this happen? Well, as the spores settle down, this is what they meet. They meet lots and lots of adult sphagnum, and adult sphagnum spores don't regenerate very well on adult sphagnum. It's very, very little turning to adult plants, mainly, I think, because of the fertility of it. So without a lot of nitrogen, without a lot of phosphate, the spores don't turn into proper full plants. They can do. You do get patches. This is a little patch of sphagnum tenellum, sort of that I found within a larger patch of sphagnum fuscum. And sphagnum fuscum, these patches of sphagnum fuscum can live for long, long, long periods of time. So actual new sphagnum shoots coming in from abroad doesn't happen very often. When we dig down into sphagnum fuscum, we find the same shoots going down for many, many meters, which is the equivalent of hundreds of years, if not thousands of years, of the same individual probably living in the same spot. So if you have occasional recruitment, but the species sort of capable of surviving all sorts of things, why isn't everything sphagnum fuscum? That's what bothered me. And why do we have these patterns? Why in Sweden, so we have here, I'm showing sphagnum limburgi, sphagnum cuspidatum, they live in the same local patch, and sphagnum centrale and sphagnum palustre, they share a similar niche. But these two, sphagnum limburgi, sphagnum cuspidatum, share the same niche. Sphagnum centrale and sphagnum palustre, they also share the same niche. And that's what bothered me. When I started my PhD, I was bothered by this. I mean, you have this very clear, but palustre especially, you have this very clear boundary just above Uppsala. So we know that it gets colder further north, so why not look at that? So I decided to do an experiment. And I took six species of sphagnum and paired them up so that we have a northern species, Cuspidatum versus Limburgi, Tenellum versus Balticum, Rubellum versus Fuscum. These are pairs of species that share the same local niche, the same niche in a bog, but have different distributions. And I froze them at minus 18 degrees. And they all died. Every single one of them died. But what was important was that they had warm nights and long days. So this, I hadn't told them winter was coming. It was summertime. They were relaxing. So if you tell them it's winter, if you give them cold nights and they're shorter days, then what we see if you put them at minus 18 degrees is that the temperate species, particularly at the wettest end and the driest, well, most moist end, because sphagnum always like it a little bit wet. There is a difference between those pairs. You get the northern species survive better than the more southerly species. And there is a difference between the niches. So the species that survive at the moister side do less well than the northern wettest species. What happens in the middle? I have ideas, but I don't know. I think that this middle habitat is very variable, so the species have to adapt to all kinds of things. So you have this a gap in the knowledge that someone has to come along. So in summary, sphagnum species are extremely good dispersers. They can be very old. The survival and what species we're going to see in a particular bog depends on who gets there first, and whether they can survive winter. So I have some references here for everything that was on there, but I'm going to upload this to my website, which is vulgarbotany@wordpress.com. But if I've collect
personally, I've collected lots of identification keys for sphagnum at priorkeys.weebly.com. If you want to learn about sphagnum identification, there's a whole bunch of free resources on there under sphagnum. There's a lot of other moss genre there as well. And if you want to learn more about sphagnum in general, it's in Norwegian, but artsdatabanken.no. For people who speak Swedish, it's a fantastic resource. It's basically Kjell Ivar Flatberg has written something for every single species. It's really, really good. I was trying to think of a book. Nachuna Nekan is fantastic, but this is Kjell Ivar Flatberg. So have a look there. Okay. Thank you. So now we should give a little bit of time for questions. Vi tar några frågor om det kommer upp någonting. Så vi ger det några minuter i alla fall. Let's give it a couple of minutes. Please post your questions here in the YouTube stream and we will try and answer them. So what's next to come in this field, so to say? Is there any, I don't know. Huge question going on? I'm personally not aware of, I know that there's things that I would like to see. What would I like to see? I'd like to know why the intermediate species behave so strangely. Hmm. I think it is something to do with how variable these habitats are, how cold, how wet, how that kind of stuff. I'd like to find spores that have generated in the wild as well. Sphagnum tenellum is a classic. Sphagnum is a classic example. It takes over nutrient-rich spots in mires, which is generally where animals have gone to the toilet. But where else sphagnum species arise, I'm not sure. I don't think it's very rare that you actually see these young sphagnum actually in a mire. I think also I would like to see someone do reciprocal transplantations across the northern south border. That was an experiment. I don't know how long that would take because I suspect personally that these events, cold events happening particularly in early autumn, I think are rare and that shape sphagnum distributions, but I also think that they're going to become rarer. So you have to go further north in order to find them. That would be useful. What about you? I had a follow-up question. Uh-huh. Which did you want to transplant and what do you expect to see then? Did you mean like pairs to change places? What would I do? I do Cuspidatum Lindbergi, I think. I'd expect Cuspidatum to be beating Lindbergi for like 10 years or something, and then 1 year I think winter will come in early and it will absolutely wipe out Cuspidatum. But also it's possible that you transplant them and then you end up introducing Cuspidatum into a whole new area and then you've got Hawaii all over again. You'll have to do an ethics. Ethics exam. Vi har en fråga här från Virpi Lindfors. Har ni funderat över konsekvenserna över landet om det fortsätter vara varmare och torrare, som verkar vara en trend? What will the consequences be in Sweden if the weather keeps getting warmer and drier? Smaller bogs, I think. Smaller mires. Yeah, and more vascular plants. Mm. So mer liksom. Ska jag ställa mig så jag syns. Ja. Så ja, det är liksom lite det som den här
Magellanicum och Fuscum-grejen gick ut på också lite grann. Att om det blir torrare så kan ju kärlväxterna konkurrera mycket bättre och de minskar ju tillväxten av vitmossor. Men sen den här Magellanicum, när den växer i, eller om det nu är divinum för det mesta, när den nu växer i de här myrkanten som är skogig, så kan den ju växa riktigt bra där faktiskt. De växer jättemycket och de kan växa riktigt torrt där in också. Så det är frågan. Det skulle jag vilja forska mer på, liksom skillnaden mellan de här olika Magellanicum-arterna och hur de reagerar just på förändringar i klimatet. I think it depends on how far it goes. So there are limits to sphagnum presence. You need water. Once you get water, then you start getting sphagnum species. I think as you go further north, some of these Maya habitats will be lost. As you travel further north, it's perhaps what we would in ecology call space for time. We can see what's up there. You can see what happens when you have water around for a long period of time. If that disappears, then you see what native natural habitats are as you travel further south. So we may lose large arpamayas, and we may see raised bogs or raised bog kind of habitats traveling further north than they are, because they're quite limited. I think just to the top end of upland you have raised bogs, and then they kind of start petering out. They may start developing further up north. Do you think that makes sense? Yeah. But I think we're also going to see less open bogs. Mm. There's just going to be a lot more trees. Yeah. En till fråga har kommit också. There's another question från Jan Yngve Andersson. Om ni har några kommentarer om hybridisering, som lär vara ganska vanligt. Any comments on hybridization? It is common. So lots of these things that we call species are actually of hybrid origin. Again, off the top of my head, Sort Beetmossa Sphagnum papillosum is hybrid, Sphagnum maius is a hybrid, Jenseni is a hybrid, Brusovi, yeah, it's a hybrid. I think we, at the moment when we talk about species, we're talking about morpho species. We're talking about these shapes that we see, and that was the problem for Sphagnum. People looking at Sphagnum subsecunda is that it grows in weird places. So you have this, the same time as you have the underlying strange genetics, you have the variation in water levels. So you ended up with these morphological species being called things. But as we start looking, we get more and more genetics. We're seeing more hybrids. We're seeing that species aren't like a single lineage, there are multiple lineages. We're also getting a lot of cryptic speciation as well. Men å andra sidan, de här Magellanicum som jag har hängt upp mig på, de här grupperna är ju ganska tydligt skilda, de här inom Sphagnum Magellanicum. Så den här studien där de hade sett då att det var en tydlig uppdelning inom en myr, så det var liksom inom samma myr, två olika habitat och nästan ingen hybridisering alls mellan de här tät och gles praktismossa. Men det var ju främst, ja, det var ju liksom på den myren. Sen såg de lite hybridisering då när de tittade mer på ett globalt datasätt. Så ändå väldigt lika arter kan ha väldigt lite hybridisering. Coming back to the question about what I would like to see, I would like to know what happens with sphagnum sperm, because I can't remember what the name is. The male gametes, because they swim. It's motile and it moves, and we don't know. We know that they get from one to another, but we don't know where it goes. What evidence we have comes from hummocks, and it says, oh, it gets 30 centimeters. But if you have, that's in a hummock, it's dry, it has to travel through itself. But if you have water coming through at the same time, if you have a really wet environment at the same time as you have
as you have the male gametes being released, then it's going to be able to get all sorts of places and all sorts of hybridization events may happen. Just don't know. That's what I would like to see. I'd like to see someone investigate that a lot. How they spread. How the sperm spread. I can never remember the proper name. Spermatozoid. Spermatozoid. Så måste ha ju liksom en spermie med två flageller som man kallar spermatozoid. En fråga till. One more question from Bea Campbell via Sarah Campbell. What is the least amount of rain that Svangnum needs to survive? It depends on where it's how much water is still on the land. So you could have a short period of time, but with not a lot of evaporation. And so long as it's wet, then Svangnum will grow. So that's a good question that I don't have an answer for. It depends. So in my models, I did sphagnum, the distribution modeling, I used potential evaporation minus precipitation. And what we see, a similar guy in Canada did the same thing. And they saw the same thing as I did, which is at zero, you start getting sphagnum presence. So when you have same amount of potential evapotranspiration, the same amount of water that's being evaporated, as the precipitation coming down, then you start seeing sphagnum presence. But also you have a little bit of variation on the other side of that, and I think it's about minus 50. But those are really weird units. The moment you start getting wet, then you get sphagnum. Good rule of thumb. All right, I think the questions have ended now. Okej. En fråga till här. What I find is very strange with Svangnum, you know, I've seen when you compare Svangnum with other mosses, they grow as well, despite that their chlorophyll cells are very, very little exposed. And I wonder, how is that possible? Because you know the chlorophyll cells maybe are exposed 10-20% of the whole surface area, but despite that they have the same growth rate in some surface spaces as other mosses. Ja, som vi såg på den här elektronmikroskopibilden innan, så liksom där är på Svangnum gigantoni, och den växer ju till och med ganska skuggigt där det är ganska mörkt, och den har ju liksom, man ser ju inte alls klorofyllcellerna på det som är utåt, liksom, utan de ligger ju inåt. Och det är ju snarare att de måste skyddas för att inte torka ut då. Men ja, hyalincellerna är väl ganska genomskinliga när de är blöta. Så att det måste ju räcka tydligen. Ja, jag tycker också det är konstigt. Ja, du menar så också, ja. Ja, de kan ändå växa riktigt på ett. Ja, bra fråga. Okej, jo, jag tänkte på det här du berättade. Det var Fia om. Du valde två arter där som fanns i hela norra hemisfären, runt hela hemisfären. Då tänkte jag på hur många arter hade du att välja på. På Charles presentation där så fick jag intrycket av att det är fler än bara två arter, ja, som är spridda runt hela norra. Men de här är ju också liksom vegetationsformerna, så att de växer i stora områden, så att det är mycket av dem också. Men jag tror att du kan nog svara bättre. How many species do we have to choose from if we want holarctic species? That are distributed around the whole northern hemisphere. I think so. The numbers are something like 50. There's 50 species in Asia, 90 in the Americas. Some of those would be shared in America, but you'd have some tropical species. So your question is, how many are shared? How many are shared? Yeah. How many are shared? Because you showed three or four species, which were spread in the whole northern hemisphere. I don't know.
Didn't count. Okay. I haven't counted. Yeah, a handful. A handful. So yeah, I mean, the question would be, so it'd be a subset of the 60. Actually, we don't know how many species there are in the Arctic, because for a long time there were 50 species in Europe. So between the Azores and the Urals, it was 50 species. Now people are starting to look at the genetics of Arctic stuff, and we've had 10 species added. So then it changes. How many species do we actually have? Det är ju en bra fråga som kommer att påverka resultatet. Yeah. Handful. Okay. 30, 40. I have a follow-up. Also, did I get you right? Was there one red listed species in Sweden, Sphynum species? But if you look globally, do you have any rare Sphynum species? Do they need protection? What do you mean? Globally, do they need protection? Do you have red listed Sphynum species, or the corresponding red listing of Sphynum species in other parts of the world? Are there any rare Sphynum species? So Sphynum pilarsi in Europe is extremely rare. It occurs on tips, the very western tip of France and little parts of western tips of Spain. That's come over from America, so that you find that in the Pine Barrens in the back of New Jersey, you find Sphagnum pilarsi, but there are little bits and pieces there. I don't know, this was the Sphagnum skiensi, which occurs in Skye, which has been found in Skye and probably will be found in Norway at some point. That's a hybrid species. That is only been found, it's found in Ireland now, and they found it in Wales, but it's dotted throughout. Sphagnum, it just depends on where you are. So Sphagnum strictum is really rare in the UK. Mm. Sphagnum balticum actually is fully protected in the UK. Oh. That's like, it's three or four places you can see. They found it recently in Wales again. But yeah, that's that you can't don't touch that without a license. It's that rare. Although it's practically everywhere in Sweden. But Sphagnum strictum seems kind of rare here as well. Sphagnum strictum is not very common. Yeah. Yeah. Oh, okay. Okej, vi har en tittarfråga här från Linnea Ingelsbo. Om det är så att generell torka gör att kärlväxter tar över vitmossornas habitat, innebär det då att koldioxid frigörs i lika stor mängd som när vitmossa dör på grund av till exempel dikning? Ja, alltså om de kan ta över så betyder det liksom att det har varit, att det blivit torrare. Och sen kan extra kväve också innebära att de växer mer. Men det skulle jag absolut säga. Så alltså den koldioxiden som är kolet som är bundet i mossorna då kommer det frigöras egentligen? Ja, om miljön är uttorkad och det är därför kärlväxterna kommer in, så kommer ju torven oxideras och då frigöra kolet. Ja. So if I've understood it right, there's as it dries out the carbon dioxide goes into the air. Mm-hmm. So there's a, I can't remember the name of it, there's a back in the Victorian period, they drove an 11-meter metal post in a bog right up to it, right, so it was there at the ground in the UK, and now this thing is 11 meters out. That's because the peatland has dried out there and it's all mineralized and gone into the air. So it's, as it dries out, yeah, you do get carbon dioxide and peat shrinkage. Yeah. Ja, men då så. Hoppas det svarade på alla frågor och vi har till och med fått ett tack här för de fina föredragen. Och ja, vill jag avsluta det? Ja, jag är lite nervös här. Stort tack! Det var jätteintressant att höra och kul att det var så många som kommer att lyssna på oss live. Så att, och dessutom kan man ju titta på det efteråt, så att det kan sprida ut över landet här. Och som tack för att ni kom här så...
Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har olika storlekar. Förser med varsin t-shirt här. Jaha, de är supersnygga. Stort tack. Tack så jättemycket. Tack. Tack. Tack för att du fick komma. Thank you. Yes. Jag ska plocka av den här. Tackar.